Ja, men bra. Ställ dig bredvid här nu så bra. Okej, 3, 2, 1. Vilket håll började vi åt då? Vänster. Håll med, följ mig bara. Följ min takt. Han hamnar i takt och sen så desinkar det lite så att vi inte... Vad som händer nu? Men vi har fest. En till. Det kommer att vänta sig Macron. Vad vi gör när det blir Macron eller Macron. Ja.